Ja, hej, hej. Hej, hej. Rita. Ritar du? Var är hjärtat? Där. Där är hjärtat. Ja, pussar du det? Kolla, kolla. Pussar du andra med? Du? Ida, Ida. Rita med kritan, ja. Jag tänkte alltid få med henne kex när vi äter, eller så hon bara får potatis och banan. Okej. Och jag tror det är rätt svårt som att plugga dem. Mm. De är rätt så hårda. Reklam. Pappa, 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 pappa. Rita på pappret, ja. Rita. Pappa, pappa. Mm. Kolla Det är här. glass ju. Mm. Och